Jag heter Vilda och jag går fotofilm tredje året. Och jag valde LBS för att det är en väldigt kreativ skola och den fokuserar väldigt mycket på att eleverna ska utvecklas och lyckas med sina mål och med sina studier. Jag heter Emilia Blanksvärd och jag valde LBS för att de är väldigt måna om att vi ska klara oss i arbetslivet efter skolan.